Då var det dags för en ny genomgång och nu ska vi prata om rätvinkliga trianglar och Pythagoras sats. Rätvinkliga trianglar har använts inom geometrin tidigare, men nu ska det kopplas ihop med talförståelse. Och ni behöver veta hur vi använder kvadrattal och kvadratrot. Vi börjar med att ta några begrepp som hänger ihop med en rätvinklig triangel. Så vi ritar upp en rätvinklig triangel som ser ut så här. Den har en rät vinkel här, alltså en vinkel som är 90 grader. Den här triangeln har tre sidor, två stycken som är lite kortare och en sida som är längre. De två korta sidorna finns här och den längre sidan finns här. I en rätvinklig triangel så har de här tre sidorna fått olika namn. De två korta sidorna som möts i den rätta vinkeln kallas för kateter. Så vi skriver in de två namnen i figuren och vi ger dem också ett algebraiskt tecken, i det här fallet A och B. Då har vi alltså en katet här som är A och en katet här som är B. Sen tar vi namnet på den längre sidan, alltså den här, och den kallas för hypotenusa och vi ger den symbolen C. Så nu har vi en komplett rätvinklig triangel med namn och algebraiskt tecken. Katet A, katet B och hypotenusa C. Och en rät vinkel här nere i hörnet. Nu ska vi gå in på Pythagoras sats. Pythagoras sats är ett samband som kan användas för alla trianglar som är rätvinkliga. Och Pythagoras sats anger sambandet mellan de tre sidorna i triangeln. Pythagoras sats säger följande: A i kvadrat plus B i kvadrat är lika med C i kvadrat. Alltså, om vi tar kvadraten på den här sidans längd och lägger ihop den med kvadraten på den här sidans längd, så får vi kvadraten på den här sidans längd. Och i mattespråk, kvadraten på katet A plus kvadraten på katet B är lika med kvadraten på hypotenusan. Och varför stämmer det här då? Jo, vi kollar på den här rätvinkliga triangeln. Den har sidan 3, 4 och 5. Alltså, den här kateten har längden 3. Den här kateten har längden 4. Och hypotenusan har längden 5. Då gör vi så här. Att vi låter alla sidorna i den här triangeln vara varsin sida i en varsin kvadrat. Så vi ritar in en kvadrat längs den här kateten på det här sättet. På samma sätt ritar jag ut en kvadrat längs med den här kateten. Så här. Och till sist en kvadrat längs hypotenusan. Som då ser ut så här. Nu har vi tre stycken kvadrater. Och så fort vi har en kvadrat så kan vi räkna ut arior. Så vi börjar med att beräkna arean för den här kvadraten. Den har en sida längs med den här kateten som är 3. Och då måste även den här sidan vara 3. Eftersom att det är en kvadrat. Och arean på en kvadrat, det är den här sidan gånger den sidan. I det här fallet 3 gånger 3 eller 3 upphöjt till 2. Och det är 9. Sen tar vi arean för den här kvadraten och den har den här sidan 4 i triangeln. Så då måste den även ha den sidan 4 och då blir arean 4 gånger 4 eller 4 upphöjt till 2 och det är 16. Och sen arean på den här kvadraten har då sidan 5 där och då får den även den sidan som är 5. Och då är arean 5 gånger 5, eller 5 upphöjt till 2, och det är 25. Då ska vi kolla hur de här olika arierna hänger ihop. Arean på den här kvadraten var 9, och arean på den här kvadraten var 16. Om vi lägger ihop de två så får vi 9 plus 16. Och vad är det? Jo, det är 25. Och var någonstans finns den siffran? Jo, den finns här. Så om vi lägger upp arean på den här kvadraten och den kvadraten så får vi arean för den kvadraten.
Och det där är faktiskt beviset för att Pythagoras sats stämmer. Alltså kvadraten på den sidan plus kvadraten på den sidan blir alltid kvadraten på den sidan. Men det gäller bara om vi har en triangel som är rätvinklig. Så den bild ni behöver komma ihåg, det är den här. Den triangel som har enkatet A, enkatet B och hypotenusan C och Pythagoras sats i sin form A i kvadrat plus B i kvadrat är lika med C i kvadrat. Den bilden behövs för att ni ska kunna räkna de tal som finns i boken.